Ja, vi heter ju då Wooden Boys. Kan man ju tycka är lite märkligt när vi bara sjunger låtar på svenska idag. Men vi försökte med träskallarna och sådär. Men vi tyckte vi ligger kvar på Wooden Boys så länge då. Och Krillan tycker vi ska minska ner till Wooden bara, va? Ja, det tycker Krillan i alla fall. Men som sagt, och vi började skriva eget material. Vi hade hängt ihop i snart 3 år, det här gänget som ni ser på scenen nu. Och när vi skulle börja göra egna låtar där så kom faktiskt Wim till lokalen och sa att det här ska ni få smaka på, tyckte han. Och det var det krångligaste början vi hade hört hittills. Och det, till att börja hette det med Funky Groothing, tror jag. Ja, precis. Och idag så heter den Dansa. Och den tänkte vi bjuda på nu. Sitta en stund till, va? Det här är bra. Solen skiner här.
förlåtet. Steget var inte så långt och jag har resignerat att då du vände dig en mening kom till mig. Ja, när jag såg så mycket.